Hej. Lägg av. Ja. Vill du att jag ska skära mig eller? Nej. Så hur kan man bjuda in sig själv? Men jag sa att det var lite... Vi skulle bjuda ett par på lite vin och... Det var lite fest, sådär. Så att fest? Nej, inte direkt så. Utan mer att... Men hon kände också att... Hon tyckte det var kul att hon ville komma. Mm, och du sa inte nej. Jo, men... Det var också så att det var den där föreläsaren också som vill att man kommer i tid och då blev det lite stressigt också. Så jag tror inte hon riktigt uppfattade vad jag sa heller. Mm. Det blev lite konstigt där. Ska du ha den där? Hej. Hej. Var är Vickan? Nej, hon kommer inte. Varför det? Ja, för att jag ska på ett sci-fi-konvent istället för att träffa hennes föräldrar. Sci-fi? Han som pratar roligt i polisskolefilmen kommer vara där. Tjena! Vickan kommer inte. Nej, vad synd. Det har varit trulligt. Mm. Det går ju att spela utan henne. Ja, du är ju här. Ja, jag går in och förbereder bara. Ja. Hej! Martin! Hej! Oj, du kan inte gissa. Nej. Olle. Va? Ungen skulle gå in såhär dit där man inte känner mig. Yes. Hej Lisa! Ja, du får en kram istället. Jag har hört så himla mycket om dig. Det känns som att vi känner varandra. Martin snackar om dig hela tiden. Ja, vad har han sagt då? Jag har inte sagt så mycket så. Men herregud, vad fint ni har här. Har du sett det så fort? Ja, nej, här är Gustav. Han förbereder en lite grejer så. Hej Gustav. Vad hälsar Gustav. Hej. Hej, Karin. Gustav. Hej. Hej. Hopp, vad är det här för små gubbar som ja, det måste pilla med? Det är krigsspelet som vi ska spela. Håller på att förbereda. Okej. Ja. Men vad kul. Ja. Ska spela nu? Andra världskriget. Ja. Dryck. Kylen? Ja, ja. Mm. Nej men det kan... Jag kan ta den. Du, vi kommer sätta igång ganska snart, eller? Ja, men absolut. Ja, för vi sa ju det. Jo, ja, men det gör vi. Ja. För det är ingen idé att börja om allting med klart, liksom. Nej, som förra gången. Ja. Nej, men absolut. Så. Innan jag drar igenom reglerna så tänkte jag att då går jag igenom alla spelpjäser. För då är det enklare sen när jag förklarar reglerna att förstå vad jag förklarar, vad som händer och sådär. Den här båten, den heter Battleship. Och i strid då så kan den, om den blir attackerad och beträffad, så kan den ta en skada och, lägga sig på sidan. Vad gör den för någonting? Ja, om vi väntar lite med den så jag kommer till den. Här också då är ju en ubåt. Hopp. Och i den är ju speciell i... Martin, kör den där imitationen med... vad heter han? Ja, Bo. Bo! Kör Bo! Fast de andra har inte hört det. Det är så jäkla kul! Ja. Fast jag vet inte om det är... Ja, men kom igen nu! Det är jättekul! Skulle inte Gustav förklara reglerna? Nej, men du kommer skratta, det är ju fantastiskt roligt. Jo, men då är det en föreläsare som pratar skånska. Ja, är alla här öppen i låsar vid dörren? Så vad håller du på med? Ingenting. Jag tänkte om jag fortsätter gå igenom spelpjäserna här då. Ja, den var bäst. Det här heter Submarine. Och den kan alltså ta en... Okay.
Okej. Okay. Ska jag gå in där? Nej, eller? Nej. Nej. Okay. Stängde du kylen ordentligt? Ja, och Lisa. Jag kör mycket. Lisa, hur sätter man på musiken? Ja, vi kanske skulle ha lite musik. Nej, nej, det tror jag inte är en så bra idé. Man vill ju kunna bo kvar, det ju, känns ju kul. Men man kan väl inte bli vräkt för en sån sak? Nej, men jag vill faktiskt inte ta den risken. Vi har ju trevligt ändå, så vi kanske inte behöver någon musik. Så. Karin? Gustav? Nu är det du. Okej. Okay. Egentligen ska man väl inte ge råd till bostavarna, men eftersom det är första gången som du spelar så tänkte jag ge ett litet tips. Snäll. Det är väldigt bra att ha mycket plan, för de kan liksom gå över 5 zoner som är väldigt bra att attackera med. Så det kan du tänka på liksom. Och så har jag mina plan. De kan man. Nu står jag och små planen. Och så åker jag. Den är plan. Hit. Och så tar jag dina bilar. Thanks. Okej. Okay. Yes. Det är så jag menar kanske. Du ska ha den röda matik. Okej. Nummer 6. Är ditt bra nummer? Det är träff. Ja. Okej. Lisa, vill du slå för sen? Jag gör det bara. Okay. Vi kan slå alla på en gång så går det snabbare. Okej. Okay. 5. Bra nummer. Träff. Bra nummer. Ja. Ja. Behöver kanske inte ge mer råd i fortsättningen. Blir du ledsen nu? Nej. Ja. Är du en dålig förlorare, Gustav? Nej. Okej. Så kul om det står massa flaskor på bordet. När ska vi gå ut? Jag vet inte. Ja, det blir vi när vi är klara i så fall. Är inte du trött? Nej, inte så. Inte? Jo, när kanske lite nu när du säger det. Ja. Vill du ha hjälp med något eller? Nej. Gustav. Ja. Är inte vi gått och röka? Ja, fast ska vi inte spela nu istället då? Det är jättetråkigt att gå ut själv. Ja. Det är det ju. Men röker du inte heller? Jo. Men kom då. Kom då. Ja. Klart vi ska röka. Kom. Vi tar och röker lite. Vi låter spelet stå kvar bara. Så att, Du brukar väl inte röka, Gustav? Jo. Ja, vet vickan om det? Så varför umgås du med henne? Ja. Mm. Tycker du att det är kul så som hon håller på? Nej. Hon på tramsar och kastar med håret och håller på och nej, fjantar. Och Gustav, tror han att han är Ricky Martin eller bara för att hon håller på att flörta med honom? Jag vet, patetiskt. Ja. Mm. Gå ut och se till så att de inte gör någonting nu. Ska jag gå dit ut? Ja, vad tror du? Ja, nej men absolut. Ja. Och den här imitationen, den blev ju helt konstig. Jag fick ju skämmas över dig. Mm.
tror det kommer gå nu då? Men vadå? Det är ganska mycket trupper i Tyskland. Jag vet inte, Gustav. Det är du som är proffs på det här krigsspelandet. Ja, jag har spelat det några gånger, det har jag gjort. Men vad gör du när du inte spelar spel? Brukar du gå ut? Ja. Var går du då någonstans? Stureplan. Hej Martin! Ska du också röka? Ja, vad är det där för? Kommer du till ta en cig. Du måste suga in. Har du sett dig röka? Då är vi två då. Jag har inte sett heller så är det. Det är lite mumla som Martin. Vad söt du är. Ta också mumla så här. Sådär, det löste sig. Jag rökte mumblås och var sött och så. Va? Har du rökt? Nej, mumblås bara. Ja, se till att vi vill gå och lägga oss. Okej. Gustav tycker nog det är viktigt att spela klart, tror jag. Ja. Mm, men det tycker inte jag. Klockan är faktiskt ganska mycket. Okej. Okay. Mm, så här. Hon var. Martin, vad är mitt vinglas? Ja, jag vet inte. Jag hällde ut det. Jag tänkte att du tyckte att du inte skulle ha mer. Nej. Var säkert ett misstag. Ska vi spela eller? Nej. Va? Jag tänkte att kanske skulle runda av för kvällen. Det har ju varit så trevligt. Du lovade att du skulle spela klart. Ja, men... Vad pratar han om? Jag vet inte. Det vet du ju. Ja, om vi inte ska spela så kan vi faktiskt gå ut nu, för klockan är ju bara 12. Nej, det kan vi verkligen inte. Klockan är faktiskt inte bara 12, den är 12. Och det är faktiskt vissa som vill sova här och är trötta. Eller hur, Martin? Jo, så är det. Och jag tycker faktiskt, du är hitbjuden och så. Jag tycker faktiskt att du kan bete dig på ett bra sätt. Och inte hålla på med massa saker hela tiden. Vad menar du med det? Kan vi inte bara spela? Jag tycker... Jo, jag tycker faktiskt att du beter dig väldigt konstigt. Och det tycker faktiskt Martin här också. Martin? Ja, vi tycker att du bjuder ut dig åt massor med håll. Ja, men nu får vi ta och ge. Martin, har du sagt det? Martin, har du sagt det? Ja, jag. Och sen det här med Gustav, att han tror att han är Ricky Martin. Helt plötsligt. Men säg någonting då. Men skit i det då, jävla idiot. Kan vi låta det stå kvar till Simon eller? Ja, det är klart. Nej! Nej. Kommer du, Gustav? Ja. Fan, det är synd alltså. Ricky Martin.